Nu är vi på plats och dragit igång fotograferingen. Jag har käkat lite lunch och sådär innan. Har fått en hel del fina bilder inne i stan här. Just nu är vi på ett utegym. Hillsta Moon har jag fått lära mig att det heter. Fantastiskt tyst. Jättehärlig miljö. Så vi ska se om vi kan få till lite bra bilder här. Hur känns det för dig, Elias? Är det bra? Ja, bra hittills. Bra fotograf. Bra modell får man också säga. Bra vlogg, Petter. Ja, hur känns frisyren då? Min eller din? Ja, bådas. Min är lite flottig, lite svettig. Ja, det är bra. Jag tänkte att du skulle bjuda på ett magiskt tips för er som kör lite fotograferingar och sånt där. Spraya på vatten, thermal spring water, på flaskorna så kommer det se helt magiskt ut. Jag ska visa. Här har du din summerflaska. Tar du fram sprayen. Dra lite så här. Om man inte blir törstig av det här. Jag vet inte fan. Ja. Kan ni testa där hemma. Sen är det såklart, man kan ju applicera det här fantastiska vattnet på andra ytor också. Till exempel så här. Ser ni skillnaden? Fantastiskt. Jag med. Jag börjar släppa. Känns det? Svettig. Ja. Redo. Om det går, se liksom trött. Jag vet inte vad man gör. Det ska ju vara om man med tunga axlar. Ja. Det är inte varje dag man får bära runt på Elias Petterssons klubbor. Goals. Det är de här betongbilderna vi har snackat om. Det är Elias från The Hood. Nej, jag ska vara fokus. Vad ska du försöka göra nu? En muscle up. Jag är inte klar innan. Spännande. Nu har vi filmteam här så nu. Jävlar. Press på gång. Kör. Shit. Kör gärna bara några skinn såklart. Men där blir det att jag... Ja, vi rullar fortfarande. Jackor, hattar, skor. Toa, tvättrum, något speciellt. Ja, jag gillar träna oftast i de här. Kör oftast alltid hodden med. Kör, vad säger man, lätta tracks utan den här. Jag kör mycket när jag har till gymmet. Riktigt. Jag har inga vitamin OL-skor, hoppas det kommer snart. Vi är på gång, kanske EP Edition. EP Edition, det låter bra, det gillar jag. Sen kylskåpet vill folk se också. Helt okej. Bara vitamin OL som jag dricker. Någon också. Sen har vi... garderob. Gästrum, troféer, lite matchtröjor, sovrum. Golf, klubbor ser ni. Jag gillar att spela golf, spelar väldigt ofta. Speciellt på sommarna. Morsan gillar väl inte att man har golfklubbor på bordet, men... brukar träna swingen, träna puttar. Handicap då, sådär? Handicap, 4,5. Så att, men det kan bli bättre. Ja, vi är på väg tillbaka hem. Efter en ganska lång dag
uppe hos Elias och sådär. Men det har gått väldigt bra, känns det som. Eller vad säger du, Fredrik? Ja, svimbra, men. Ja. Jävligt kul. Du var lite stressad här på vägen nyss. Bra. Det är lite ett intressant stopp av polisen, men det löste sig. Det löste sig. Det löste sig bra. ingen fara på taket, bara en kontroll. Men förutom den dramatiken så tycker jag det har gått ganska planenligt sådär. Fick med väldigt mycket i ett rätt pressat schema. Det är ofta så att man har en liksom brief med massa olika grejer, olika typer av bilder man ska ta. Kanske spela in lite filmklipp som vi gjorde idag. Och det tog ju sin tid, men det känns som vi faktiskt fick med det mesta. Och jag måste också säga att det var superkul att träffa Elias och sådär. Jättetrevlig, ödmjuk kille. Och framförallt så hade han ett sjukt bra tålamod idag. Även om det blev ganska långdraget och klart det petade sig lite detaljer och sådär. Men höll gott mod hela vägen. Så grymt jobbat av EP. Ja, jag vet inte om jag ska säga så mycket. Vi ska väl sätta oss i bilen igen. Vi har kört en nostalgitrip tillbaka till 90-talet. Lyssna på hiphop hela vägen egentligen. Fantastiskt. Man saknar ju såklart Amanda och Amanda. Men 90-tals hiphop brukar man inte få lyssna på när man åker bil med dem. Så att det är kul att få vara iväg med Fredrik här idag. Är något annat du vill tillägga, Fredrik? Jag? Ja. Mer hiphop. Tack så mycket för den här gången. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera och sätta på den där notisprylen. Jag vet inte vad det är riktigt. Ni får ta det med någon av amandorna.